Då börjar jag med att gratulera er till segern här i Junior Cup. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Jag har försökt några år nu, men nu var det fjärde gången gilt för mig i alla fall. För de som inte vet vad Junior Cup är, ska du beskriva vad är det för båtar och vad är det för typ av tävling? Ja, det är en ungdomstävling där man seglar C55. Så man är tre stycken i besättningen och sen seglar man i race tillsammans i en grundomgång och sen blir det finalseglingar till slut. Och hur har det varit här för er genom omgångarna? Kan du beskriva? Det har varit jättekul. Det har varit svårt i början att komma in i det, men sen har det bara rullat på. Så det har varit jättekul. När kände ni att men vi kommer nog ta hem det här? Jag kände att om vi kom iväg i starten och liksom gjorde en bra i början, då kände jag att då kan det gå vägen. Men det var nog inte förrän i slutet, precis i slutet, som jag förstod att vi vinner det här. Och vad var känslan då? Yes! Hur är det att segla här på Marsland under Stena Match Cup? Det är väldigt roligt, för det är mycket folk här och det är liksom mycket människor som det är väldigt roligt att se. Har du hunnit se någonting av de andra seglingarna? Ja, lite, men inte så jättemycket. Målet då, nu när ni har kommit så här långt, vad är nästa mål? Just nu vet jag inte, just nu är vi mest glada över att ha vunnit det här. Vi får väl se om vi är tillbaka till nästa år. Och om några år så kanske ni är med där ute och tävlar om den stora bucklan. Självklart. Grattis än en gång. Tack.